Jag har försökt vara jättetyst. Man hörde så här. Fåk. Hallå! Är det så vi ska ställa tydligen har startat vloggen utan mig. Ska du ta med det? Ja. Du vet att jag är jättefull av mine. Ja, ja. Men okej. Nu har jag startat vloggen. Stella har startat vloggen. Vi ställer så här istället alltså, så blir det lite bättre ljus. Jag skulle göra det. Toto. I alla fall, idag så ska vi åka och se Dolly Style på Lotta på Liseberg. Woo! Och vi har kört fullt ut. Det är första, nej det är andra gången du har peruk när du ser Dolly Style. Ja. Men du har glitter och du har smink och stickers. Du har stickers. Du har aldrig haft smink när du ser Dolly Style va? Stella brukar aldrig ha smink. Jag bara, Stella brukar aldrig ha smink. Har du haft det någon gång förut innan jag sminkade dig ens? Nej. Nej, okej, så det här är andra gången någonsin du har smink ut. Okej, och vi körde så här fullt ut idag för vi kände för det. Vi har perukfrillor. Och nu tänkte vi visa våra kläder. Här har vi vår outfit. Först har vi Molly Kossan. Molly Bo. Tjena kjolen. Jag har strumpbyxor. Stella har knästrumpor. För mina gick sönder. Ja. Och så skulle vi ställa nya igår, men så fanns inte i lager. Men annars skulle jag exakt samma. Ja. Sen har jag massa armband, bara de som jag alltid har och de halsbanden jag alltid har. Och sedan har vi kjolshorts och sådär. Jag säger spetskjolshorts. Ja, spetskjolshorts. Sedan har vi lite stickers och så. Och det här var vår outfit. Och vi åker om ungefär en timme för vi ska liksom gå lite på Liseberg. Vi kunde inte åka någonting denna gången för att det kommer vara så mycket folk förmodligen som åker. Så vi ska åka dit senare så bara åka. Ja, ska vi? Ja. Hörde du inte det? I alla fall. Men sedan ska vi även ha platåskor. Jag ska ha dem jag brukar ha. Stella ska ha mina vitblå med hjärtan på. Ni kommer att se. Ja, precis. Sedan kommer vi ha glittriga kattar. För Dolly Style sa, ta på er så mycket glitter ni bara kan. Så vi har kört all in med glitter även på naglarna. Glitter, glitter. Okej, men vi ses när vi åker. Bye. Då sitter vi i bilen. Men den åker absolut inte. Nej, men nej. Vi ska åka vilken sekund som helst. Vi väntar bara på att min mamma ska komma och att hon ska hämta Armanis sele, för jag glömde ta ut Armanis bilsele, för han har så här sele som har satt fast i bältet så att han sitter fast när han åker. Så det är bara det vi väntar på, sen åker vi. Gud vad perfekt min hy ser ut här. Kolla i kameran. Åh jävla. Oh my god, Julia. Vad har jag för värsta flawless? Ja då. Nej, nej. Vänta. Oh. Nej, men inte det ljuset. Alltså det beror på ljus. Kolla. Varför har jag ingen flawless? Jo, där. Där. Okej, då kommer de nu. Åker vi! Okej, jag har jul. Åh jävlar, har jag zoomat in. Så. Jag glömde min grej som man stoppar in den i, så vi får ta på det. Stoppar in den i. Ja. Ja, men en iPhone 7 har inte ett hörluruttag. Nej. Tumma upp den här videon. Man måste jag borde bli vloggare till den, och den är i husbilen för att jag inte skulle glömma den. Vi vloggar snart igen. Puss puss. Att åka bil med oss är en mardröm om man inte gillar Dolly Style. Nu ska vi lyssna på glitter. Ja. Eller på glitter. Varför har jag börjat säga glitter nu? Det är du som har fått mig att säga det. Vad irriterande. Så, nu har vi perukaboss. Yay. Alltså det blir så kul. Vi ska fixa till Stellas peruk lite till sen. För den är väldigt floff. Ja, men typ så vi ska fixa till den lite sen. Men vi har läppstift på oss nu också. Vi har skor på oss. Här är mina skor. Ni vet hur de ser ut. Stellas skor kan vi visa. De där, de har ni nog inte sett så mycket. Det är många som frågar vart jag köpt de skorna. Och de är köpta på en loppis. Så att de finns, alltså, de finns inte att köpa i Sverige. För hon jag köpte dem av köpte dem i Japan och sålde dem dem på en loppis. Och då köpte jag dem, så att de finns liksom inte att köpa i Sverige. De finns någonstans i Japan, om de ens finns kvar, det vet jag liksom inte. Och jag vill bara säga, ifall jag rör vi mycket, för min arm orkar inte mycket. Men i alla fall, vi är typ framme vid Liseberg nu. Så vi ska, just det, vi ska möta upp en till kompis som heter Dina.
Hon förstör bara Molly power här, det ska jag. Det är så tråkigt, vi kommer dissa Holly, men det får bli så, för hon är klädd som Polly. Ni vet vem Dina är, tror jag. Men nu är vi snart framme! Woho! Vi ses när vi är framme! Hej! Hej! Vad heter du? Jag heter Anna. Ja, nu står vi här. Vi har precis kommit in och det är faktiskt ganska lång tid kvar. Vi tänkte gå runt lite och vi har gått runt lite. Men nu står vi här för tillfället och kollar på repet, är det va? Ja, det är genomrep. Ja, har Dolly stängt det? Va? Nej, jag tror de går in. Åh, hoppas det. Men vi är jättetaggade och bara väntar på Dolly Style nu. Ja. Jag bara, ja. Det är den bästa färgen. Tack så jättemycket. Det är det faktiskt allvarliga som det är på den här skolan. Snygga outfit, kattöron, kaninöron, Dolly Style, russetedjem. Snälla, samma sak. Dina kör bara russetedjem. Dolly Style har repat ganska mycket redan, men vi hoppas att de ska repa mer. Back again. Yes. Och snart är det Dolly Style. Vi skulle sjunga Dolly Style, sa vi ju. Känner du vilken roll har dissat mig genom det här? Ja. Hej då Stella! Ja, det kostar inte så. Nej. Ja, men i alla fall vi står. Kom nu Stella! Jo! Det är ju inte vi heller. I alla fall, vi står och väntar på Dolly Style. Det är typ 40 minuter kvar. Och vi hörs innan vi dör. Hela Julia dör. Jag håller på att dö. Jag är redan död, jag är levande. Och inte. Alltså, stänger du på den sidan? Det är en jätteanblodig. Mattis fru Hanna är här. Jag tycker det är jätteviktigt att alla bara ska våga känna vilka de är och våga vara vilka de är. Mm. Alltså nu blir det ju lite krångligt här, men det förstår jag. Nej, men det var det jag tyckte alltid. Det är en sån grej. Jag krånglar alltid till det. Så det är ingen annan som gör det här. Det är typ jag står. Du är den krångliga. Men alltså jag kanske är typ lite mamma nu. Ja, får jag säga det? Alltså det är inte som att vi är mina barn. Stora syster på det. Stora syster, ja men det var bra. Eller hur? Det vill inte berätta. Jag har lite... Holly då, vem, vad är du? Vet inte! Jag är det cool, man bra. Cool? Är du cool? Jag skulle säga att jag håller typ alltid tyst. Hej, jag heter Lina. Hej, jag heter Lina. Hej. Det här är inte nu har vi köpt sockervall och vi har inte ätit det på många år. Så vi köpte en korsen rosa och den var typ mega stor. Större än våra 50. Ja, precis. Så
Så nu ska vi smaka på den. Och så ska vi åka hem. Oj! Hallå, så här. Oh, ja. Det smakar som sockervatten. Ja! Nu är jag tillbaka. Jag vet att jag vloggade typ ingenting efter konserten eller så. Men alltså, det är typ lite jobbigt att gå därifrån utan att träffa Dolly Style. För det var ju liksom så här, de var på Lotta på Liseberg. Man kunde liksom inte träffa dem efter, de hade ingen signering eller någonting. Alltså, det första man tänker på när man går därifrån är liksom inte ta upp kameran. Men jag hade en väldigt rolig dag i alla fall, förutom att jag vet att vissa av er märkte det, så att jag måste väl berätta det här antar jag, för annars känns det bara typ elakt mot er. Och det var att det kändes som att jag höll på att svimma typ. När jag stod där framme. Jag var jätteyr och fick så här svårt att se. Det började bli suddigt och det typ så här. I alla fall så höll jag nästan på att svimma, så det var jättepinsamt. Jag brukar inte tycka saker är pinsamt, men jag gillar inte att folk ser typ att jag svimmar, eller typ om jag skulle må dåligt så hatar jag liksom att folk ser det. Jag vet att det var många som ville ta bild med mig. Och jag var lite så här. Jag kände bara, jag kan inte göra någonting. Jag kan inte säga någonting. Så om jag inte svarar det eller typ inte vänder mig om när ni petar på mig så. Så kan det vara därför, för att jag kände liksom inte att jag klarade av det. Men annars hade jag en superrolig dag med Stella och Dina. Men det här var faktiskt allt för den här korta Dolly Style-vloggen. Eller den kanske inte blev så kort. Men det var allt för den här Dolly Style-vloggen i alla fall. Så hoppas jag att ni tyckte om den ändå. Även om jag inte filmar sin och så nu, eftersom det inte var någon. Men ni får ha det så bra, så ses vi nästa. Hejdå!